Här nu under kvällen så brinner det i en byggnad hos Bruksvallarnas rökeri i Härjedalen. Och det uppges att lågor slår genom taket. Enligt räddningstjänsten så finns det en risk att branden sprids till det stora rökeriet. Henrik Jönsson som är inre befäl vid räddningstjänsten i Jämtland säger att det är 5 meter mellan byggnaderna så det finns en risk. Inga personer ska vara i byggnaden och räddningstjänst och polis är på plats.